Per väger p kilogram och Kajsa väger k kilogram. Skriv en formel som visar att per väger, om vi har a där nu då, ska vi titta på a. Aj, vad händer nu? På a, så. 5 kilogram mer än Kajsa. Så p är lika med 5 plus k, alltså Kajsa. B, 5 gånger så mycket som Kajsa, oj vad tung. 5 gånger så mycket som Kajsa. Vill ni skriva multiplikationen, så var det stort k där också. Så. C, 80% av Kajsas vikt. Alltså 80% av Kajsas vikt. 0,8, det går bra också. D, 20% mer än Kajsas vikt. Alltså från 100% Kajsas vikt, 20% mer. Det måste vara 1,20 k. Väljer ni skriva på det här sättet, alltså Kajsas vikt först, plus 0,20 k. Det är också okej. Men det är det. Den där är snyggaste. Lärarna föredrar den här sättet att skriva. Därför från 100% förändringsfaktor som ni har lärt er i matte 1a plus 20%. Så det blir 1,20.